3336 matte 2b, matte 2bc och 33orton i matte 2c. Eh, M som är 2,5. Eh, 2,5 och negativ eh, 4,5. Det är den som satt där. Mitt, mitt emellan där. Eh, är mittpunkten på sträckan AB Här är M, ser vi. Eh, Koordinaterna för punkten A är negativ 2. Här är den. Sen bestämd punkten B's koordinater. Det är den som vi skulle leta efter, B's koordinater. Den här är negativ och 2. Och den här är 2.5. Och negativ 4.5. Eh, den här är vår linje då, som vi skulle fortsätta långt, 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 långt när där. Det är den som, någonstans här är byn. Det är den som vi skulle leta efter. Eh, kom ihåg att eh, koordinat för, koordinaten för en midpunkt är... Vi har xm och i sub m. som motsvarar x sub 1 addera med x2 sub dividera med 2 och y1 plus y2 adderar med, med 2. Som vi, vi pratar på x sub b då x eh, x sub b, x sub m är lika med, vi kallar x sub 1 a säger vi adderar med x sub b, nej x Dividerat med 2. X sub m är 2,5 är lika med. X sub a är negativ 3. Addera med X sub b. Dvidera med 2. Multiplicerar båda led med 2. Så har vi 5 är lika med. Negativ 3 adderar med XoB. Den här är ett, blir det. Addera båda led med 3 plus 3 där. A. Så har ni 8 är lika med x sub b. Så har vi b där, nu då som ni ser här så har vi 8 där. Och det nästa är x sub i. nej, i sub m. Förlåt x sub i. Ja, så kan det vara. i sub m är lika med i sub a addera med y sub b dividera med 2 y sub m är negativ 4,5 det här är x sub m det här är y sub m och ni förstår kanske redan, ni förstod redan där. är Lika med y sub a, den här är y sub a sub a här har vi 2 addera med y sub b Divider med 2. Eller precisare vi både led med 2. Så den här blir 1. lika 2 adderar med i sub b Neg negativ neo. Adderar båda led med, antarar alltså, båda led med 4. Nu står det -11 i sub b. Så här är negativ 11. Så 8 negativ 11 är det coordinaten pod dis